Hej, jag heter Johnny och jag älskar att runka kuk. Javäl, ja. Så nu har man en svensk teletubbe. Helsike strit. Varför är det sådana fotspår av allt? Idag ska vi lära runka kuk. Kan du ta mig på tisten? Jävla kuksuga. Jag ska slå ihjäl dig. Kukikono, har du kommit till en svensk ifrån? Helsike strit. Jag har jättelust att knulla dig i röven. Och käften på din kuk! Det där är sexuellt och kassering! Ska det ske något meningsfullt i dina videon eller? Nej, kult är moren din offscreen! Det är ganska... Klarar du snacka en gång, Albert Kukfjärd? Jag har besökt bordellerna i många, många land. Och med bordellmammorna ofta fått en tår på tand. Då har jag noga lyssnat för vad de berätta kan. Om horor, män och knulleri, ja det kan ingen annan.